ska ge Daniel en dator. Det här inne är det magic room. Vi har ju då en mus från Shark Gaming. Allt från Shark Gaming, by the way. Så vi säger det bara en gång. Shark Gaming, där. Mus. Headset. Du, jag tänkte, såg inte det ut som så här Siberia vet på headsetet? Jo. Var inte det? Bättre riktigt. Eller? Som man hade när man var typ kid. Kanske fortfarande kid, jag vet inte. Och det var här är en 240 Hz skärm. Jag kommer gå igenom alla spex sen, men jag tänker att vi bara... Du, jag drömde om det här i natt. Att du skulle då gymma mig. Sen glömde du... Jag vet inte vad det var. Jag glömde bort rummen. Men det alltid... Jag sa kanske någonting. Allt bara fuckar upp. Det blev inte av i alla fall. Här har vi skeppet alltså. Det här, alltså det här är en... Det är en glasbur... Vad snygg det var. Ej, så är det en riktig jävla akvarium alltså. En riktig akvarium alltså. Man kan typ ha några firrar i det också kanske. Jag vet inte. Ej, fatta vad nice om man kunde ha din dator. Så här fiskar som åker runt. Ja, fiskar. Hoppar grejer som lyser. Ja, ah, exakt så här. Men det här blir ju svinbra. Okej, nice. Bältet sitter där, skitbra. Men då ses vi hos... Vänta, när ska du vara på gymmet med Daniel? Det är typ 5 minuter sen. Nice. 12 skulle vara där. Jag kommer filma lite på gymmet när jag är på gymmet. Så det kommer ni få se också i videon. Han tror att jag ska duscha där, men det kommer jag inte göra. För jag har jävligt bråttom. För jag måste ligga före Daniel när vi åker hem till honom. Han tror att du kommer dra hem hit efter. Yes. Det är det, så jag måste köra som en jävla dåre. Men du kommer egentligen åka till honom. Yes. Sista grejerna. Ja, nice. Jag är med och uppgraderar min version lite. Så nu är det någon som håller. Tjena. Lite. Tjena, bra. Ja, det var bra. All right, så vi har ett problem. Vi har ingen strömkabel till datorn. Så vi måste då köpa en strömkabel. Grejen är, Daniel och Theo har ju typ gymmat nu i... De har gymmat i typ 20 minuter. Ja, alltså, vad kommer man gymma i? Kanske en timme? Sen tar Daniel typ 20 minuter hem. Så det är, nu är det snabba bananer och puckar och grejer som händer. Det är bara att slå på en börja på grillen så kör vi. Vi har krigat för en sladd i typ 30-40 minuter. Vi har äntligen fått tag i en sladdjävel. Alltså det tog sån jävla tid. Daniel och Theo har gymmat klart under 10 minuter. Vi sa till Theo, bara du får ta en till typ någon thai eller någonting så att ni käkar. Vi är inte ens hemma hos Daniel. Vi är hemma hos honom 5 minuter. Och sen ska vi sätta upp, alltså vi ska ta bort hans gamla dator. Eller hans, ja, Mac. Fucking Mac. Sätta upp den här datorn, installera massa grejer på datorn. Alltså jag, alltså nej, nej. Nu är det panik som vanligt här. Jag vet inte om vi kommer lyckas med det, men det är det som händer. Allt för en sladdjävel. Kör till grabbarna som inte hämtade sladden. Ja, verkligen. Det vet vilken ni är. Det krigar mot klockan. Det sover du där. Tjena, tjena, tjena. Kör till Theo och Daniel som har kört hela jävla överkroppen på fucking gymmet. Ser ni märken i fönstret? Jag ser märken i fönstret. Fy fan. Den kommer åka ner i soptunnan. Kan någon berätta varför man sparar ett kvitto på system för 986 kronor? Jävlar, någon har skyldig han pengar. Alltså. Han har tejpat upp det på dig. Jävlar, någon har skyldig han pengar. Varför har han bilder på mig när jag inte är nykter? Vilket jävla gaming tangentbord här. Alltså. Mannen, kan du sitta och gibba så här CS ur sjuk i huvudet eller? Då gör han pangar. Med den här musen. Vilken är höger och vilken är vänster klick? Nej, det är alltid alltså. Samma. Så det som händer är att vi ska överraska Daniel, vår polare, med en helt ny, sprillans ny dator från Shark Gaming. Den här datorn är ett jävla monster. Och tack vare Shark Gaming vi kan göra det här. Stort tack till de som sponsrar videon, jävligt schysst. Det här är en dator som är, alltså, riktig monsterdator. Det är den dator jag kör giveaway på just nu på Instagram. Jävligt bra grejer. Jag kan läsa upp vad det är för grejer i datorn faktiskt. Klockan är 13.37 by the way. Intel iCore i9 10850K Asus ROG Strix RTX 280 Ti, 11 GB. Gaming, 16 GB DDR4, vad är det för något? Det är RAM-minnet. Ja, är det bra? DDR4 är bra grejer. Intel 660p, 1 TB. SSD, jättebra. Water cooling, RGB, så det är fina färger här. Och just det, och sen har vi då en 240 Hz skärm. Så det är liksom, den här skärmen man sitter och spelar på nu är 60 Hz. Alltså Mac. Ja, det är Mac. Usch! Så det är liksom, det är 60 bilder per sekund han ser, om man säger så. Här kommer det vara 240. Den här är sjukt, den här skärmen. Vi har full gear från Shark Gaming också. Tangentbord, headset, mus. Vi har musmatta. Men sen tog jag även med en sån här motherfucker. För er som vet, ni vet. En vet om musmatta. Jävligt nice. Så den får han om man vill också. Jag kommer ge båda. Det är väldigt stressigt nu. Han och Theo på väg hit säkert när som helst. Så nu bara kör vi. Let's fucking go. Alltså nice att vi typ har gjort inbrott i hans hus. Ja. Fan, du har gjort det förut. Alltså. Oh, jobbar du på internet eller? Inbrott har man gjort förut. Skicka den här jävla musen också när ni är från Taiwan eller något. Det vi kan säga är att Daniel spelar på sin farsas företagsdator. Alltså, va? Det är sant. Ja, det är en farsas företagsdator. Men... Ja, han har spelat på den här MacBooken. Alltså nej, jag tror inte ni förstår hur mobbad han har blivit under alla games och tider och streams jag haft i... Alltså hur länge som helst, att han sitter på en Mac. Han kan inte spela på den, alltså det går inte. Okej, vi har mobbat han. Vi har ju planerat det där i typ 2 veckor. Så mer än en månad alltså typ. Ja, men så vi har mobbat han lite extra varje dag.
bara för att han ska... Han ska må skit så nu. Sen kommer den. Senaste veckan, då har det varit jävligt mycket. Du har kört alltså. Alltså jag. Det här är hans gibbhandskar kanske. För er som inte hänger med det så är Daniel egentligen min kameraman. Han har hjälpt mig att filma så jäkla mycket videos på min YouTube-kanal här. Det är helt sjukt om jag ska vara helt ärlig. Senaste 4-5 åren så har han egentligen filmat nästan alla mina videos jag gjort. Inte alla, men... typ 80-90%. Han förtjänar det som fan, det är det minsta jag kan göra för honom. Jag tycker fett synd om han har suttit på en MacBook och spelat. Alltså han älskar att gamea, han älskar att spela Call of Duty, CSGO, alla spel egentligen. Men alltså datorn han har spelat på innan nu, den här MacBooken, ni förstår inte hur laggigt det är. Alltså det är inte, jag skämtar inte alltså. Nej, så helt enkelt, Daniel förtjänar det som fan. Inte bara med att han har hjälpt till mig med massa videos, han har redigerat ibland, han har ställt upp så sjukt många gånger, ni förstår inte. Hur mycket inte ni ser bakom kameran och så vidare vad som händer, men han har hjälpt mig och han är lätt en av mina bästa vänner som alltid ställer upp för mig. Och det känns fett kul att vi kan göra för honom och jag hoppas verkligen han blir fett glad. Det är Iron! Okej, det bara liknar lite någonting. Okej, nice. Yes, nu ska vi bara koppla in skärmhjärnan. Och sen så är det bara att krypa ner och börja koppla in dem. I've been walking around like I don't give a fuck. And it's probably for the better, baby. I don't talk too much, I'm never speaking up. First power up då. Let's go. Fan, det här gick på det 5 minuter. Ja, det här skämmer man för en NBA-spelare. Det är jävla hans gurkmajo. Där är han. De sitter på Biltema just nu. Och det är liksom på Värmdö marknad. Så det är typ 20-30 min härifrån. Och där sitter de för 2 minuter sedan och käkar korv med gurkmajo. Daniel kör så 40-45. Han kör lite under hastigheten. Ja, alltså det är fan golden hour alltså. Han får ju på norska bokmål. Är ni på väg hit nu? Ja! Vet han att du ska hit? Nej, jag sa att jag ska bara och köpa en lampa. Och bra, kicka. Ja, det är bara du måste köra. Så ni kommer om typ en kvart? Jo, men han ligger... Han kickar, det är det. Jag sa, ta det lugnt nu. Och han bara, jag måste ärma. Jag bara, kör. Men lugnt. Alltså, om du också kör långsamt så kommer han också göra det. Ja, men sen man gasar på kommer han gasa på. Okej, ja, vi skyndar oss nu. Tjena. Okej, så Daniel är här om typ 5 minuter. Tio. Har ju varit gymmat man, Theo ska också komma hit. Så han sa att han skulle hitat också typ. Alltså mot Bauhaus, det ligger ganska nära. Så det är därför han åker den här vägen också. Men Theo ville komma före Daniel så det är knas. I alla fall, den här kameran ska jag sätta upp i rummet här nu. Här, där bakom. Så att man bara ser hela, när han kommer in. Vänta, nu är det. Inte det här fett bra. So come over tonight, ain't nobody home. We can fuck anywhere, you already know. So keep on the lights, we got nothing to hide. This ain't no surprise. Alltså det här är sprängmedel för riktigt. Ja, alltså. Nej, alltså han dricker han det där. Ja, han tar ett glas alltså, med is. Det ser ut som att han har alltså, kört ihjäl med skinnspiken och fyllt en flaska. Så här ser det fall ut. Datorn är sjukt maxad, riktigt nice. Allt är helt klart. Vi har satt igång 240 Hz. Linus har laddat ner lite appar som han behöver. Han behöver bara göra konton. Och han kommer när som helst. Ska vi bara ta en sekund och säga det? Ja, alltså, jag tycker faktiskt det. Du är en jävligt bra problem, måste bara säga. Jag hatar dock din jävla pissiga MacBook. Du förtjänar det. Ja, nej, han förtjänar så fan. Alltså, jag sa det. Alla gånger han hjälpt till mig att filma grejer, bara det. Men sen alla gånger han har ställt upp och alltså... Ja, han är alltid där. Alltså. Fyllor! I lördags, Danne. Tack som fan. Ja, nej, men Daniel, helt ärligt. Man kan alltid ringa dig. Du är en sjukt bra polare, du förtjänar. Så nu kan vi giva lite Black Ops Zombies när det släpps. Jag tänker typ att vi tar den här. Ja, ta den där. Alltså, nej, alltså boys, han kommer när som helst. Skicka över. Men lägg det snyggt så att det inte liksom välter någon. Ja, akta dig. Vänta, ta den på längden. Så när han kommer in då får vi reactionen när han drar bort den. För annars kommer han se det i hallen. Jag är nervös! Alltså, jag hoppas, vi hoppas på en tår. Ja, det är det jag hoppas han börjar gråta på riktigt. Annars tar vi tillbaka den. Nej, men det värsta är om han ska pissa och vi bara... Tjena! Han kommer. Lägg på! Jag har lagt på! Jag har lagt på!
Mr. Gurry! Vad fan är ni? Dra bort skinket! Dra bort skinket! Dra bort skinket! Du känner slapp, på riktigt! Wow, vänta, what the fuck? Vad är det här? Vad är det här? Vad är det här? Vad gör du? Nej. Varför tog du inte bort? Jo, nej, lyssna! Det ska komma en mäklare idag. Jag trodde morsan hade dragit bort den och så här. Ja. Oh. Vad gör du? En dator. Till dig. Varför? Till dig. Va? Så jävla trötta på att du ska spela på en jävla sletna Mac. Nu kan vi lira kodzombies tillsammans. Nej. Jo. Nej. Jo. Har du gjort det här? Ja, jag svär på allt. Vi börjar gå mot jul nu och då brukar man skriva lite rim. Nej. Daniel, nej. Om vi bara kan få... Daniel Gohari. Counter-Strike är ju inte för alla. Du sitter på din Mac och försöker få en för alla. 900 timmar på spelet, men fortfarande helt limmad på shiften. Snälla ta bort knappen, annars ger den fetaste klappen. 60 Hz skärm och ett Mac-tangentbord. Ser nog det mesta. Så snälla rara Daniel, nu är det dags för han att börja steppa. 0,5 KD ser nog det mesta. Men med en ny dator så får vi hoppas på det mesta. Nej. Jag kan säga så här Daniel, det är en jävligt bra dator. Alltså det är en dator för 27 pann. Alltså det räcker. Eller jag planerar det här typ en månad. Va? Du vet att vi satt när Freddy satt och sa i Discord. Det borde ge en dator till Gohari, sa alltså, men det är synd om han. Du vet när han sa det, jag bara satt där och bara, vad fan säger han? Du vet, jag där satt och skrev med varann Pribbo. Jävlar, vad fan vet han och gud. Okej, hade du någon aning? Nej, lallar du? Gråt nu Daniel. Gråt. Ja, vänta, jag löser det. Oh shit. Jävlar, en fucking PC. Yes, det händer boys, det händer. Så ja. Jag har fan gymmat i typ 2 år idag. Du, vi har planerat hela din dag. Tio har vetat allt. Ja, vi har planerat hela din dag. Tio är typ här nu. Alltså jag och Samuel är riktigt. Tio är inte här. Tio parkerar bilen långt där borta. Va, han skulle ju typ wow oss. Exakt. Ja, men kom hit fan. Ge mig en kram. Det är lugnt. Nej, men det här är det minsta vi kan göra för dig. Vi tycker synd om det. Oh, du förtjänar det här mer än någon annan faktiskt. Vad gör ni här? Men vad fan tror du? Det är Gib! Det är Gib! Det är 280, 10, 16 gig. Han har på luft. Vänta. 16 gig grafikkortet? Ja. Alltså du har bättre dator än vad jag. Det har varit FBÖ. Tjena, bra jobbat på gymmet. Nej, alltså det är jag och Samuel har ringt Theo hela tiden och bara, han bara, vart är ni? Jag bara, mannen vi är sena. Jag bara, kör 5 övningar till. Theo bara, jag kör hela kroppen nu. Nej, han satt där, jag är klar nu. Jag bara, mannen vi supersätter lite maskiner. Jag bara, klar då. Aha, my bad. Fan, starta CS och kolla hur det känns. Såg du The Secret Cam? Nej. Mannen, jag såg inte ett skit. Jag satt här och kollade liksom. Vi satt inne på toan. Hör du inte när vi garvar? Nej. Mannen, vi stod i hallen och kollade in och bara dogaggar. Jag dogaggar, jag var tvungen. Hör du inte mig? Jag var tvungen att löpa därifrån. Nej. Vi satt på fucking bakom och garva. Vad tänkte du om typ såhär mockoburken då? Du fattar ingenting. Nej, jag såg inte. Iron. Åh jävlar, ni la min iron här. Den där luktar ballig alltså. Har du testat? Nej. Alltså bror, jag kan säga såhär. Du fick precis en setup för typ 30 lök. Ja, lite mer. Ja, det är mer. Grejen är så här, Daniel, nu är det egentligen upp till bevis och se om du blir bättre på CS. Vart fan är iMacen alltså? Jag tänker att ni kommer att se Iron sitta och pulla upp så här. Vänta, på CFPSen? Den ligger på 1000. 1000 FPS? Men Daniel, jag hoppas att du är nöjd. Kung i kväll eller liv. Och glöm inte om ni vill kolla in datorn eller alla andra grejer från Shark Gaming, finns det länkar i beskrivningen. Stort tack till Shark Gaming också, det är utan dem hade det inte varit möjligt. Stort jävla tack till Shark Gaming, jag kommer fan behöva streama och ha deras. Ja, det är känna ihop det här. Nej, men helt ärligt, om ni vill ha dina datorn och kolla vad det är för spekt och så vidare, skärm, tangentbord, musmatta, allt från dem är länket i beskrivningen, så är det bara kika där. Nu är du fucking gym. Nu ska du ranka... Veteran. Nej. Idag veteran. Nej, man är pro, vadå veteran? Ja. Legend ska han bli. Global. Global elit. Och nu är det koningar där ute. Tjena! Ibland man kan tro att du är såhär läskig farbror. Men vadå? Just det, du får nya kod om mig också. Jag glömde säga det. Nej. Jo. Nej, sluta lalla. Vad fan är det? Julafton. Jag har en key. En key. Jag snackar lite med, vad heter de? Activision. Va? Activision? Och de bara, den här Gohari alltså. Han behöver en kod. Ja.
Jag kommer börja. Vi vill ha mycket. Det är nice faktiskt. Nya kod, det är nice. Ja. Jag dödar. This is the last flack of peach. Of peach. Nej. För er som inte vet det, Nocco ska sluta med persika. Det här är det sista flaket någonsin. Tackar. Här har vi den. Det är så många som har frågat, vart är persikan? Din jävel alltså! Han tog 5 persikor! Och se, vad har du här? Vad har du här? Vad har du här? Vad har du? Oh my god! Det är inte här! Vad är på med? Vad fan? Sista flaket, 500 spänn. Sista flaket. Nej, det räcker! Jag skulle aldrig sagt det om persikan alltså. Tack som fan kingen, kör åt kingen alltså. Vad fan gör håller han på med? Han klippte gräsmattan! Och han klippte sin jävla donkenmugg också. Du har kört. Elma. Det är sjukt för att Elma lever för buffén. Alltså, Vad tog du för något? Halva skogen eller? Jaha, exakt. Ja, vart är köttet? Jag skojar inte. Det ligger under där, jag har gömt det. Det är typ 2 räkor. Du, de vocka grönsaker. Ja, det är gott. Det är gott. Nej, men det goda är att vocka grönsaken och bara käka om direkt från skogen. Alltså, ni fattar inte. Efter den här buffén, alltså, min kagge mådde skit. Oh. Vi satt kvar i garaget, den här kaforum i bilen. Och jag... Vi satt en timma. Ja, vi satt en timma och bara till slaggade. Ja, nej. Jag slaggade i bilen på riktigt. Nu ska jag i alla fall in och gymma. Det kommer bli jävligt nice. Hur fan går man in då? Du går in genom ICA. Vi är i Ektorp nu, jag har kört det en gång innan. Det är riktigt så här hitta på gym. Fattar du, säng ett gym ovanför ICA. Ja, det är lite sjukt faktiskt. Man kan inte dra och käka en buff utan att gymma liksom. Yeah, yeah. I just took a couple sips, I'm in the face. Shawty wanna take me back to a place. In a car, 100 dash, it's a race. And you niggas acting hard for the fame. Sipping on that potion, got me in a daze. I don't do the job if I'm not getting paid. I don't do the hype, I'm not. Nu under corona så måste man ju ta hand om det. Ta hand om det. Smör gärna in, nogga in. Kör gärna lite på vikterna, det är väl lite. Covid-19 allihopa, covid-19. Kicking on me like I was crazy. Yeah. Celebration bottles popping every way. Yeah. When we make the move, never leave a trace. Yeah. Wouldn't get the time if I can see the face. Yeah. UFO visions, I'm not in the case. Ay. I've been balling EVP, I'm in my league. I've been burning some more gas, I'm fatigued. I've been dreaming about the.